Nu är jag. Hejsan, nej, välkom. Sätt dig nu. Ja, är det... Jag tror inte det hjälper om du filmar rätt in i solen. Så, okej, okay, jo. Kan inte du sitta här istället? Nej, ja. Så man ser ditt ansikte. Kolla hunden, vad söt hund. Oh, nej men kolla, nu ser man dig. Mm. Vet du vad? Du skulle kunna få lite av havet så. Ja, vad bra. Nej. Hejsan och välkomna till Strömstad. Jag befinner mig i Strömstad och åkt hit hela vägen för att testa Backlunds legendariska motskakor. Jag har ätit dem här förut men aldrig framför kameran. Så låt mig göra det här nu. Så jävla framför dåligt. Publik också. Framför publik, det är folk som får titta på det här. Mm. Morotskaka är som kärleksmuns fast morötter. Det är sant. Ja. Och därför ska vi testa morotskakan. Ja. Har inte du lagt upp det här på din kanal en gång? Kärleksmuns. Men inte morotskaka? Så du inte allt här? Så var det. Visst är den god? Det är min favoritkaka. Den är inte för söt. Inte för... inte söt, utan den är perfekt. Den är inte för söt, inte för salt. Den är perfekt. Alltså det är min favoritkaka på Backlunds. Toppningen är perfekt. Oh, den är som en... Degen känns som en deg fast med lite hårt i. Lite kardemumma i kanske? Ja, det är kardemumma, men så har man även de morötterna som är kokta i länge. Bakare kanske? Bakare. Man bakar länge. Jag älskar hur du låter som en riktig amatörkock. Ja. Vad halstrar du? Den är god, vad ska jag säga. Det är jag skulle säga 28 av 30. Det är sjukt bra betyg. Mm-hmm. Är ni i Strömstad? Jag går till Backlunds. Jag får inte betalt för det här tyvärr. Backlunds hör av er, så bra. Mm. Men den är god, är den. Filma havet nu så görs. Tack, det är bra energi i den vloggen. Det är bra energi här. Jag är på jättebra humör. Jag har lite sol. Har fått solsting. Du har det? Ja. Jag märker det, kan jag säga. Det är gott med kaffe till också. Ska jag filma båten där ute då? Mm, den. Jävla gott va. Helvete. Fy fan vad gott va. Bror, filma. Vill du ha en kaka eller? Jag tror Måsen vill ha en kaka. Det riktigt så gott. Det är en trut, bror. Käften. Det måste vara en trut. Håll truten. Filmar jag anus på den? Vi gör det. Det är en kloak. Trutens, de har inte två känslor. Det är så anus och penis. Ja, det räcker nu. Kön är det räcker. Tack. Tack. Ja, men det är jag fångar historia här och du snackar om röv. Vill du gå fram och klappa den? Ja, gitta då. Här då. Gitta. Är det några du känner när jag för det eller? Va? Några du känner? Nej, men det är inte mig de kollar på. Det är skylten där nu. Stäng av kameran nu, orken.